Men då så, då vill jag egentligen bara börja med att säga liksom, först och främst superstort tack till er båda för en helt fantastisk film. Jag har sett den några gånger nu, men blir så himla berörd varje gång. Och senast nu när jag såg den liksom på min laptop inför det här samtalet, att jag ändå kände så här, hjärtat slår och tårarna rinner till. Och jag tänker liksom att det är ändå väldigt häftigt att man kan få en så djup liksom fysisk upplevelse fast man sitter och tittar på en bioduk i en stol. Och mycket av det här tänker jag har att göra med liksom musiken, att det är så en stor musikupplevelse. Och kanske ska börja med att prata lite om hur ni har tänkt kring musiken i filmen, hur ni har ljudlagt den. Kanske börja med dig, Tora. Hör ni mig? Ja. Bra. Musiken har ju varit jätteviktig från dag ett, just för att vi vet att på de här olika dans-eventen så improviserar, alltså DJ:n sitter på en låt och sen får dansarna improvisera till det som kommer ofta. Så att vi kunde inte styra över musiken, och vi visste att det skulle bli ett stort arbete med att jobba med musikrättigheter. Vilket var nervöst för mig, för att jag vet att många av de här artisterna är väldigt dyra. Och det här var en lågbudgetdokumentär. Så det har varit ett jättestort arbete. Vi har Kalle Bäckman med oss här idag som har jobbat med musikrättigheterna. En stor applåd. Det har varit ett jättejobb att få loss många av de här artisterna, och några låtar ska jag säga i filmen är inte, eller vi har fått göra musik och lägga på, vilket har varit jättejobbigt, för att dansen bygger ju så mycket på musiken och er improvisation, och det är så häftigt när det blir den här kombon liksom, att ni hittar musiken och sen blir det den här explosionen. Så det har varit jättekänslomässigt att svårt att byta ut musik. Och vi har gjort det på vissa ställen. Och Nicky har gjort en av låtarna, vill jag säga, om ni inte visste det. Jag kan inte berätta vilken det är. Ni kanske vill höra den nu. Jag skojar bara. Nej, men som Tora sa, alltså med battles och sånt, det är så viktigt. Musiken är allt, och du bedöms efter inte bara vad du gör, men hur du hanterar den. Så det gäller att vara liksom väldigt connectad med musiken. Och det var ju en artist, Missy Elliott, utan att nämna några namn, som ville ha väldigt mycket pengar för en låt som var med i ett av battlerna. Och då fick Tora idén att jag skulle göra om den här låten. Och det var typ, jag hade en vecka på mig eller någonting. Jag tror det var den värsta veckan i mitt liv. Alltså, jag var så nervös. Jag tycker Missy Elliott är tung. Så det var skitsvårt att göra en låt som ska passa till rörelserna som har gjorts till en annan låt. Och samtidigt ska låten inte låta som den andra låten, men ändå hålla liknande takt och tempo och sådana där saker. Det var jättesvårt, men det gick bra. Ni gjorde det fantastiskt bra. Och du samarbetade med MC Habit, som är en grym producent, och ni gjorde det fantastiskt. Och jag var väldigt, väldigt nöjd. Jag trodde aldrig att ni skulle kunna göra så där bra. Jag trodde inte heller. Alltså, för att jag förälskade mig i den här låten Missy Elliott med din dans. Alltså, för mig var det liksom, det var en av scenerna i filmen som jag liksom bara, wow, det här är det bästa jag har sett någonsin typ. Och så det var så jäkla svårt för mig att släppa Missy Elliott. Vi höll på att kämpa med den där, alltså jag har hållit på med Missy Elliott sedan 2010. Och till slut så sa hennes management, kontakta aldrig mer mig. För att vi var på och på och på. Det här pågick under 5-6 år. Så att hon blev till slut trött. Hon tyckte att det var alldeles för lite pengar som jag hade att erbjuda. Så det var tufft att ge upp den låten. Men jag är så otroligt glad för att Nicky gjorde den så sjukt bra. Jag vet inte om ni vet vilken, man kanske inte ska avslöja det heller. Jag tror man kanske inte märker när
musiken har bytts ut. Jag tror inte att det är jättetydligt. Men om man kanske var där då, alltså i dansscenen, då blev den där stunden där ganska ihågkommen. Och just till rörelserna som kom till de här olika ljuden och grejer som Missy Elliott gör i låten. Folk liksom kommer upp till mig idag och bara gör de här grejerna och typ så kommer ihåg stunden och typ, ah, det blev en classic. Typ. Jag bara, okay. Och så kan inte låten vara med, så då blir det inte samma grej fast ändå, fast ja. Så om ni ser Missy Elliott någonstans, säg till henne att jag letar efter henne. Okay? Men om man vill lyssna på den låten som du har gjort, kan man göra det på något sätt? Får man kolla på filmen igen? Okay, men man kan inte hitta den på någon hemsida eller på Spotify? Nej, alltså. Nej, det var en exklusiv för den här filmen för Tore. Den kanske kommer snart. Ja, kanske. På. Kanske. Det finns några andra låtar som är på Spotify. Ja, det är det. Är. Vad ska man söka på då? Nicki Awandi. Så hittar man lite ribbity raps när jag rappar. Men inte just den här låten. Men vi kanske gör om den. Gör en låt av mig kanske. Mm. Ja, för jag tänker alltså så här, om jag går tillbaka till filmen, så är ju musiken verkligen, alltså den förmedlar ju verkligen den här dansglädjen. Var det någonting som liksom du aktivt ville få med i filmen, Tora? Alltså dansen var ju hela ursprunget till filmen. Alltså jag var ju, första filmningen var ju på Street Star, och jag fick en otrolig liksom fysisk upplevelse. Alltså jag vet inte hur många gånger jag sagt det, men jag kunde typ inte sova på nätterna. Jag var helt, efter den filmningen var jag liksom så uppe i varv på grund av att jag hade fått upplevelsen av dig och Marta tillsammans med musiken. Och det liksom drog igång mig så mycket att jag blev så. Så det var ju hela grunden till filmen, den här liksom fysiska upplevelsen av dansen. Ja. Hade du redan då bestämt dig för att du ville göra en film? Efter det, efter Street Star? Fast jag hade inte kanske. Jag hade inte tänkt att det skulle ta så lång tid. Absolut inte. Nej, inte så lång tid. Men jag visste att jag ville göra en film om dig och Marta. Och det var ju lite en prövoprocess liksom med den filmningen. Och se om vi alla tre kände att det var okej. Liksom. Så det var ju någonting som fanns, en förfrågan från mig till er. Och det var själva provfilmningen. De första scenerna i Street Star var liksom första provfilmningen. Ja, men alltså både Street Star tänker på, men kanske framförallt Just Bo är ju liksom sånt så här enormt arrangemang och jättemycket folk. Och så här, var det svårt att filma där? Alltså både liksom rent logistiskt, praktiskt, men också tänker jag typ få tillstånd, jag vet inte, presslägg. Vi fick tillstånd, det tog lite tid, men det var inte så svårt. Sen var vi haffade några riktigt bra platser. Det var ganska svårt, för det var många fotografer där. Det är väldigt många som filmar de här eventsen. Men vi fick bra platser, vi var två fotografer. Det var jag och en till fotograf på Just Above, var det Niklas Nyberg som filmade. Det har varit flera olika fotografer genom åren. Erik Wallsten och Senna Berre och Niklas Nyberg. Jätteduktiga fotografer alla tre. Men där var det Niklas och jag som stod och filmade. Och jag kommer ihåg att det var svårt, för att det var otroligt mycket bas. Vi stod precis vid högtalarna, så att våra kameror typ så darrade av basen hela tiden. Det var liksom svårt att få dem. Ja, så det var en väldigt, hela Just Bo var en väldigt fysisk upplevelse det också. Och när ni kom in första gången så var det så en otrolig känsla. Alltså, för det var ett litet sus kring Marta och Nicki. Det hade liksom spridit sig att de här två grymma danserna är på gång. Vi vet inte vad som ska komma. Det var liksom, det var någonting i luften kring er. Och det var många som hade liksom var taggade på att battla er. Så det var lite så här. Det var något i luften, verkligen. Hur var det för dig och Martha? Alltså den att ha den här, så här buzzen kring er. Var det någonting som hjälpte er, eller var det liksom tungt att kändes det? Nej, vi hade nog inte fattat det så mycket. Eller tog inte det på allvar så mycket. Vi bara, nej vadå, vilka är vi? Vi vill bara köra typ så här. Vi tänkte inte att vi skulle vinna och
liksom, det är så mycket människor som är med i det där. Så nej, vi tänkte inte så mycket på det, tror jag. Okej. Nej. Det kom mer efteråt, efter vi vann. Då blev det mer press att göra, vara bra och göra så här grymma grejer typ. Men, ja. Ja, nej men nej, alltså de första scenerna är ju då på Street Star som är 2010, och sen så hade filmen premiär i år 2016, och det är ju, ja, en lång period. Och jag är lite nyfiken på liksom, ja men du sa att du kanske inte visste att du skulle hålla på med den i 6 år, men hur är det att jobba med ett sådär långt projekt liksom? Hur håller man uppe motivationen, peppen? Vet inte. Nej, men jag fick ju barn mitt i alltihop. Så det var ju en gåva som på något sätt... Ja, det var nog bra med den där pausen, tror jag. Att få liksom extra och göra precis den filmen jag ville. Och sen har jag producerat själv, vilket har gjort att jag inte är någon producent som sitter med en klocka och så här... Nu måste det vara klart. Så att jag tror att... Det var bra med den här tiden just i klippningen, för att klippningen tog väldigt lång tid, alltså att hitta rätt. Så det, vad ska jag säga? Alltså, jag hade nog alltid väldigt mycket pepp för att göra filmen. Det har alltid varit väldigt kul. Jag har haft otroligt roligt under hela processen. Och sen är det klart, det är vissa dagar man tänker så här, fan, det kommer aldrig bli något, eller liksom, hur ska jag hitta rätt i klippningen, och det här känns skit, och jag vet inte hur det ska gå. Man har ändå oron, men på något sätt så visste jag nog någonstans att det kommer bli en film och det kommer bli bra till slut. Men det var, vissa dagar var tunga såklart. Ja, men hur mycket var det så att du liksom först spelade in och sen hade en lång klippperiod, eller fortsatte ni spela in medan du klippte? Jag har klippt liksom i etapper. Jag har alltid tittat på material från dag ett i princip. Alltså så här, klippt lite små scener och sådär. Så att, vad ska man säga, den intensiva klippperioden, jag har ju klippt. Dels har jag klippt med Therese Elfström som är en jätteduktig klippare. Och vi klippte nog tillsammans i 2 år, tror jag, någonting. Först klippte jag själv i kanske 1 år när vi höll på att filma. Och samtidigt filma och klippa. Och sen med Therese kanske under, alltså inte 2 år hela tiden, men i perioder. Och sen 1 år... själv. Jag klippte klart hela filmen, eller kanske 1,5 år. Alltså jag tappar räkningen. Men, och då hade jag en klippkonsult, Kalle Boman, som hjälpte mig att se filmen. Men då satt jag liksom med filmen själv och fick ihop den så som jag ville ha den. Och det, jag kände att den här tiden, att det är inte att det är någon avancerad klippning kanske, men det kändes som att hitta rätt i klippningen var, det var liksom den enkla vägen som var den rätta vägen, men jag kände att jag behövde tid för att hitta rätt i klippningen. Och att det tog så lång tid att hitta liksom till grunden av filmen på något sätt. Och mycket var faktiskt att hitta det ursprungliga, alltså att saker och ting fick ligga i sin logiska följd, att man inte konstlade till saker. Att man liksom drog ut på pauser, och att det var mycket att hitta det naturliga på något sätt. Som jag tycker, det jag har lärt mig med klippning när jag har klippt, jag har även klippt Colombianos, min förra långfilm, som är en dokumentär. Och jag känner att det jag har lärt mig är att försöka hitta liksom det naturliga och inte konstla till. Jag känner att när man försöker hitta en story eller konstla till det med dokumentär, så blir det ofta fel, att det känns inte rätt. Så att jag tror att det tar tid att, ja, att hitta det ursprungliga på något sätt. Och sen såklart måste man ju välja scener och så. Det har ju varit en jättestor process att välja bort, för jag har haft mycket material. Men är det så att alltså så som filmen är det också den ordningen ni har spelat in det i, eller kommer... Ja, alltså
det är hela Just a Boat till exempel i kronologisk ordning. Och, ja, det är i stort sett... Ja, jag kan inte komma på någon scen som ligger fel. Nej. Utan det är liksom i tidsordning så som vi spelar in det. Men sen är det klart att det är massa material som är bortvalt. Ja. Och så, så att det är väldigt mycket val hela tiden. Men det är inte en konstlad version av verkligheten, om man skulle säga så. Fanns det någon scen som du, Nicky, älskade eller som ni hade spelat in som sen inte liksom kom med i slutversionen? Ja, när jag gjorde ett asfett salsa-solo på Kuba. Men det kom inte med. Inte så mycket dans egentligen från oss på Kuba. Det var mer andra saker på Kuba. Men du kollade ju på liksom ett tidigt treatment precis här utanför nu. Som du hade gjort 2013, var det va? Hur skiljer sig liksom det som blev filmen från de första idéerna eller de första tankarna? Alltså, jag hade ju väldigt mycket idéer. Alltså, när jag läste det treatmentet så var det ju liksom hur mycket scener som helst som inte sen blev av. För att ofta så som jag jobbar med när jag liksom skapar dokumentäret, jag drömmer på något sätt om drömscener. Det här skulle jag vilja, det här skulle jag vilja. Och så skriver jag ner allting, så olika scener. Och mycket är inspiration från bilder, att jag tänker men det där skulle vara fint eller det där skulle vara en intressant bild och så. Så jag, min inspiration kommer väldigt mycket från bilder utifrån era liv, men också så som jag tänker det här kanske kan hända utifrån vad jag känner av er, utifrån vad jag har sett liksom. Så det är en kombination av vad jag drömmer om men också vad som finns. Och sen så blir det ju det som finns på något sätt, alltså som blir av. Det är inte som, alltså, för det är ju alltid en liksom ett samarbete med vad vi tillsammans väljer att filma. Alltså att till exempel när jag åkte till New York, då hängde jag på och det var ett initiativ från er och det kändes perfekt för det liksom. Så för att säga, jag har massa scener i det här treatmentet som inte blev av, men som också var, skulle kunnat bli av. Ni skulle kunna träffa Damon Frost, men ni gjorde aldrig det när jag var där, eller liksom, det blev inte så, men det skulle kunna ha hänt. Så att det var mycket scener som man måste på något sätt, jag måste lära känna, förstå era liv för att förstå vad som kan hända. Och till exempel att ni skulle åka till Jamaica och lära er, eller liksom inspireras där av dans, och sen så kom vi fram till men då åker vi till Kuba också. Så det är alltid liksom ett givande och tagande på något sätt. Ja, för jag tänker att mycket av filmen är ju också att man följer din och Martas relation och sådär. Det visste, kan ni ju inte ha vetat från början hur det skulle utveckla sig. Alltså redan 2013 när jag skrev det här treatmentet så skrev jag att jag skulle vilja ha en love story. Alltså typ, liksom jag såg på något sätt redan i början, inte liksom exakt vad som skulle hända, men jag såg era olikheter, jag såg att ni var två helt olika personer. Det fanns någon slags dynamik som var intressant och jag tänkte att jag skulle vilja bygga upp den här filmen som en love story, traditionell love story, alltså fast mellan vänner, en film om vänskap men där man vill olika saker, man tänker olika och allt det här kanske inte var jättetydligt uttalat i ord när vi träffades, men det var ändå någonting som man såg lite grann av, det var någonting som jag märkte och det var någonting som jag läste, eftersom jag var väldigt intresserad av er så läste jag hela tiden er och tänkte liksom. Och jag såg era olikheter, så det är inte att jag tänkte, jag kan inte veta exakt vad som ska hända, men jag tror att det var det som intresserade mig väldigt mycket, er relation. Och jag kunde känna igen mig i det med vänskapen, att man är olika som människor, man vill olika saker. Och, så det tror jag fanns, eller det fanns med ända från början i princip. Men Nicky, hur var det för er att vara filmad under så lång tid? Kändes det som att, alltså, ändrades ert förhållningssätt till liksom Tora och kameran under tiden? Ja, alltså det var väl en period som jag inte trodde det skulle bli någon film.
Alltså just för att det är så mycket tid som Tora jobbar med filmen som jag inte är med, eller Marta inte är med, som all klippning och allting runt omkring liksom. Så det går mycket tid som vi inte gjorde någonting eller så. Men det som förändrades, vi blev vänner under tiden, och det är en ganska personlig story. Alltså vi blev tajta, och både jag och Marta fick ett fint förtroende för Tora, och det var något som utvecklades med tiden och kom väldigt naturligt så där. Och samma sak med kameran, tror jag. I början var det lite weird, eller ganska mycket weird. Och då minns jag att Marta framförallt tyckte det var lite jobbigt i början. Och när vi ska battla och sånt där, man vill bara vara in the zone, du vet. Man vill inte ens prata med folk, man vill knappt äta någonting. Man bara okej, jag vill bara fokusera typ. Så då minns jag att vi första gången bad det vara så här lite längre bort, kommer jag ihåg. Och det gick bra, vi märkte inte det då. Och så gick det bra att battla. Men vad var det som gjorde att ni liksom fick förtroendet för Tora, eller att ni bara, okej, vi gör det här, vi är med på det här? Jag tror hennes så här genuinitet på något sätt. Det kändes genuint och ärligt. Och, alltså, det var ju svårt att fatta vad som skulle bli av det här. Jag har aldrig spelat in en dokumentär förut och jag vet ingenting om sånt där. Så jag hade inget så här, okej, om vi gör det så kommer det bli en film på bio och så kommer det vara bla bla. Ingen aning liksom. Det var bara i stunden där och då hela tiden som gällde på något sätt. Jag vet inte. Ja, men väldigt mycket av filmen är ju, alltså av de grejerna som känns som, ja, men väldigt intressanta grejer i filmen, till exempel när ni pratar om jämställdhet eller kroppsuppfattning eller hemlängden eller vad som helst, är ju sådana saker som dyker upp i samtal mellan dig och Martha. Var det, liksom, hur planerade ni för det? Var det så att ni hade jättemycket material och så bara råkade det vara med, eller hade ni planerat inför de scenerna? Alltså till exempel det här sista samtalet i Sydafrika hade vi planerat inför. Så att de liksom nära samtalen är ju på något sätt riggade. Men det var ju ni som själva fick prata om allting som ni ville. Men vi visste alla tre att i Sydafrika att det här ska vi prata om. För vi hade lagt upp. Eller så. Ja, du får säga om du känner olika, men jag kommer ihåg att jag pratade med er innan vi kom till Sydafrika om att vi måste spela in det här, för vi måste liksom ta itu med det här, för det var tystnad kring det som jag, det skulle inte gå att göra liksom, alltså vi var tvungna att prata om det, dels för filmen, men också så, det kändes som att ni hade ett behov av att prata om det, och då tänkte vi att vi gör det i Sydafrika. Och så den kvällen var ju väldigt så här svår och jobbig liksom för oss alla tre. Det var ju jättetungt samtal, och liksom vi visste att vi skulle, eller att ni skulle prata om det, men jag skulle vara där och jag var liksom som ett bollplank, så sen när jag var där som filmade och vi var där allihopa, och det var så här okej, hur sätter vi igång det här nu då, för vi visste eller så kände jag i alla fall, du får säga vad du tycker, men det var bara utifrån mig. Så att jag visste att det här måste vi prata om. Så det var. Men då bestämmer man sig att man ska prata om det inför kameran. Alltså, det är en sak att ha det samtalet i en relation. Men sen. Ja, alltså då i Sydafrika, det är det sista vi spelade in. Då hade vi liksom haft några sådana sessions under åren. Och Tora har ju liksom, hon ser mig och Marta på ett sätt som inte många andra har sett, för att hon tittar väldigt noga. Och hon kunde också, hon hjälpte oss väldigt mycket så här, i kommunikation och att förstå varandra och sådana där saker. Och, så när det väl var dags för den här sista scenen i Sydafrika, då hade det gått ganska lång tid som ingen av oss hade sett. Så jag och Marta hade inte sett eller pratat så mycket, och vi visste så okej, men vi åker dit och då kommer vi ses och då kommer vi prata. Och det var Torats initiativ, och vi båda, jag och Marta, vill gärna sedan 100 år tillbaka åka till Sydafrika, och så, och även om det var jobbigt så ville vi göra det. Och också hade det var liksom nästan lättare när Tora var där ibland, för att hon kunde liksom se saker utifrån som vi själva inte kunde se. Så då glömde vi kameran, eller jag i alla fall,
det blev som att den var där. Men ja, det hade varit jättesvårt om jag tänkte att typ de här människorna skulle se det där samtalet efteråt, eller någon annan skulle se det. Då hade det blivit något annat. Men det, vi hade liksom skapat en safe environment av att ha det så där med kameran och Tora. Så det gick bra. Men fast det gången när ni sa så, nej men det här vill vi faktiskt inte, nej men det här vill vi inte spela in, eller var det liksom svårt att känna så här gränsdragningarna mellan det här är för privat eller det här är okej? Ja, alltså när vi är inne i en diskussion och ett samtal, då är det jättesvårt att ha ett sånt filter på sig själv. Så här, nej, nu är det här för mycket, nej, nu är det inte det. Nej, nu är det för mycket, nu är det inte det. Det var viktigt att det kändes genuint. Det var viktigt att det kändes ärligt och att det också blev så i filmen. Alltså det är jättemycket grejer i filmen som jag kanske inte är så stolt över eller typ så här, skulle berätta själv om jag berättar min story eller något sånt. Men den känns väldigt ärlig för mig. Den känns genuin och så här var det. Och så är det. Alltså jag kan ju tycka vad jag vill om det, men så är det. Typ. Mm. Hur mycket har ni varit involverade i liksom slutresultatet? Har ni liksom sett klippningar eller sådär? Har det varit att ja, men den här scenen vill jag inte ha med? Jag vet inte, har, hur liksom mycket har ni tre jobbat med filmen? Alltså vi har inte jobbat vi tre med filmen på det sättet så mycket, tycker jag. Vi har sett delar under åren som har gått. Och där finns, det finns lite olika versioner som växte fram under åren som vi var med och såg. Och, vi har fått tycka till om filmen och sånt där. Om det är någonting som vi verkligen inte ville ha med eller tyckte var jobbigt, så kunde vi liksom prata om det och ta bort det och sånt där. Så det kändes skönt på det sättet. Tora var alltid väldigt så öppen med det. Om att vi skulle vara bekväma och om det var någonting så kunde vi säga till och sådär. Så det, det tror jag har gjort saker och ting mycket lättare också. Mm. Ja, jag tänker på hur var det till exempel på den här Kubaresan? Så där filmar ni ju en massa andra deltagare som också är med på den här danskursen. Hur var det att filma dem? Var det lätt att få tillstånd från dem? Mm, alltså jag tror att vi bara gjorde så enkelt att de som inte ville vara med i filmen fick ställa sig liksom på insidan, och de som var fine med att vi filmade fick vara bakom eller liksom, ja. Så att det var inte så här, jag har ingen liksom skriftliga tillstånd eller så, utan det var mer så här, ja, ni som inte vill synas i bild så kan ni ställa er där liksom, ja. Så det var inte så komplicerat så, nej. Jag vet, jag tänkte på en scen som, nu var inte jag med på den här visningen, men det är ju någon scen när man liksom ser några av deltagarna som gör någon så här höftrullning. Och det är en ganska tydlig kontrast mellan liksom er som, några kanske är lite stela, och så ser man er som dansare som ganska tydlig kontrast. Så här. Och när jag har sett den på bio så känns det som att det har varit en sån liksom en scen när publiken har skrattat ganska mycket, att det blir en kul scen. Men hur tänker man liksom gentemot de som är med där? Jag har faktiskt inte pratat med någon av dem. Jag vet inte här idag. Är det någon här? Nej. Ja, jag vet inte. Jag hoppas att de känner att jag ändå verkligen... Jag tycker det är så stort med folk som vill lära sig att dansa. Och jag ser i den, på den, alltså Kubaresan, att den här passionen för dans och att man verkligen vill lära sig. Och jag känner att det är något fint i det, så att... Det är inte att jag vill göra narr av dem alls, utan det är mer så här, jag tycker det är grymt liksom. Sen tycker jag att det är intressant också med vad vi saknar på något sätt i Sverige. Alltså att, ja, man kan se det liksom att kubanerna har ju, eller i alla fall de proffsdansarna som är där på resan, att de har en slags ett självförtroende, tycker jag, genom att de behärskar sin kropp. Och även Marta och Nicky, alltså det här självförtroendet. Och jag kan känna att det finns många av dem på resan som liksom drömmer lite om det livet. Att ha det där på något sätt. Alltså det är något otrovärt att liksom kunna behärska och koordinera sina rörelser. Har du själv någon koppling till dans sedan tidigare? Ja, alltså jag lärde mig dansa salsa på Kuba år 2000, tror jag. Så jag är liksom en av de där juckande
Jag kunde ha stått där egentligen. Nej, men så att jag lärde mig salsa liksom då, och det har alltid, det har varit före och efter i mitt liv. Alltså innan jag började dansa, efter jag började dansa. Det är liksom, det är så avgörande för mig med dans på något sätt. Och jag är, ja. Ja, och det tycker jag verkligen också, att man att man får den där känslan som dansare eller som icke-dansare i filmen. Och det är ju mycket också de här det finns många jättepampiga dansscener, både på tävlingarna men också på Kuba, eller de scenerna där ni liksom, ja, i Johannesburg eller så. Och som kontrast då mellan de här samtalen. Var det liksom den växlingen mellan så här, det här storslagna visuella och det lite mer personliga? Var det någonting som du redan från början tänkte att du ville jobba med? Alltså jag tror att en röd tråd i mina filmer är ofta människan. Liksom att försöka komma nära människorna som jag skildrar. Alltså mycket närhet och liksom att man... Ja, men att man känner att man kommer nära. Men då vill jag verkligen poängtera samtidigt att man ska på något sätt behålla människors gåtfullhet, och att alla vi människor bär på intressanta gåtor. Alltså för mig är alla människor gåtor. Och jag tycker det är spännande, och att man ska få, även få behålla det i filmer, alltså kring människor, att man inte ska liksom, man behöver inte, bara för att man kommer nära en människa så ska man inte behöva fläcka upp allt eller veta allt om den människan, utan man ska få behålla saker som huvudperson i en film. Och det har varit väldigt viktigt för mig i, med alla mina filmer. Att man ska komma väldigt nära men samtidigt vill jag veta mer. Och det är det som är lite kryddan på något sätt, att man vill veta mer. Man är alltid intresserad av den här personen. Är det svårt som regissör och producent att ha den, känna av? Det är ju ett väldigt stort ansvar liksom, att man porträtterar människor ganska närgånget. Är det svårt att liksom, ja, men känna, göra den balansen? Ja, det tycker jag. Jag tycker det är jättesvårt. Alltså, ja, det är det. Alltså man känner sig alltid lite som påträngande. Alltså det är lite så här, krafts. Alltså det är, som filmare när man jobbar med dokumentär och porträtterar människor. Alltså man är alltid lite en jobbig människa liksom, som filmaren. Och det är rätt jobbigt, alltså i längden. Man blir så här, nu orkar jag inte mer. Alltså efter ett tag. Samtidigt som jag tycker att det har varit inte alls jobbigt vissa stunder. Men alltså det är svårt, för att jag blir väldigt involverad i Marta och Nickis liv. Och liksom, ja, nej men det är därför jag vill jobba lite med fiktion nu. Fast på samma sätt, på något sätt. Jag vill följa människor nära och få den här närheten och så. Men jag känner att det alltså i längden, jag tror inte det är nyttigt att jobba med dokumentär efter dokumentär efter dokumentär. Alltså det blir inte bra. Jag tror att man måste växla lite. Och det är liksom, ja, men det är ett stort ansvar att porträttera människor. Det är ett jättestort ansvar. Ser jag det som, alltså för mig har det känts. Vad har du för, liksom, för strategi, eller vad har du för tankar kring om att just att bygga och få det här förtroendet som är ju så viktigt att man får om man ska få någon att vilja vara med i filmen? Alltså ansvaret ligger ju i liksom slutprodukten, och den är man ju alltid orolig för som regissör. Typ så här, kommer Marta och Nicky tillgång den här filmen? Liksom, kommer jag kunna göra min film och samtidigt... Det är liksom ett... Det är det svåra, tror jag. Att bära på den liksom frågan hela tiden. För jag kan ju först visa den färdiga filmen egentligen när den är klar. För att det är då jag känner, nu tycker jag om den här filmen. Vad tycker ni? Och det är en jättenervös grej. Vi hade ju en visning där i maj när filmen var liksom... Och det var ju supernervöst för oss alla tre. Var den som den är nu ungefär? Eller? Ja, det var den. Hur var det för er att se den då?
Ja, det var helt stört. Det var jättekonstigt för det första att se sig själv en och en halv timme ur ens liv så här, pst, eller ja. Och så var det nervöst, jättenervöst. Och sen att återuppleva alla de här stunderna, för det är många sådana starka stunder i mitt liv som finns med i filmen. Så det var också speciellt och så känslosamt verkligen. Jag var jättenervös, Martha var nervös. Vi satt och höll varandra i handen och grät typ 10 gånger eller något. Och jag hade inte fattat att du var nervös. Jag var för hon nervös typ. Så, varför det? Var det bara ni tre som såg den då? Nej, det var vi tre. Och jag tog med mig min brorsa. Och Kalle Bomman som är klippkonsult. Ja, precis. Hur mycket hade ni sett då innan liksom, av klipp och så? Vi hade sett ganska lite. Det fanns någon 25-minuters version som var gjord 3 år tidigare eller någonting. Så mycket hade nog hänt efter det. Så vi visste inte så mycket faktiskt vad som skulle vara med av vad och sånt där. Och vi var ju alltså, på Kuba, vi var där i 2 veckor och filmade. Så det finns ju massor med material, så vi visste fortfarande inte vad som skulle få komma med. Och att det skulle bli som det blev hade jag inte trott om den delen. Men ja, det var nervöst och spännande. Men vi blev positivt överraskade. Eller jag blev positivt överraskad. Verkligen. Ja, fanns det gånger under filmningen när det kändes för er som att bara, nej, men vi orkar inte, nu vill vi inte göra det här mer eller så här, nu? Ja, alltså ibland typ om det var någonting som hände och så hade han liksom inte kameran fångat det eller fångade typ det från någon vinkel som inte var så bra, och Tora bara alltså det där skämtet var jättekul, kan ni säga det igen? Typ. Vi bara, skojar du med mig? Jag missat det där. Alltså, ibland försökte vi återskapa om det var något sånt som hände. Men vi var inte så bekväma med det. Så. Gav du någon annan regi? Liksom, hur mycket har det bara varit så här, följa efter? Eller varit så här, kan ni stå här istället? Eller? Alltså, regin har väl legat i vilka scener jag ville filma. Sen har det varit mycket liksom, om det, till exempel Streetstar, det var ju bara följa, för jag ville ju filma allt på Streetstar, så det var ju inte så mycket regi. Såklart jag skulle gärna komma backstage, alltså det var ju mycket så här, önskningar från min sida, kan vi följa med backstage, kan vi vara med när ni ska ha pep talk innan finalen på Just a Boo, kan vi filma på toaletten, alltså kan vi följa med nu, alltså det var ju mycket så. Så det var liksom, regin låg väl i att jag gärna ville vara med på många ställen som var intima. Alltså som man kanske inte för typ backstage och på toaletten och liksom. Och hur många var ni med då? Liksom, var det du och fotograf och ljud eller? Det var jag och en fotograf alltid. Så vi var 2 i teamet bara. Och det var väldigt bra. För att Erik Wallsten till exempel, som är en jätteduktig fotograf, är väldigt lugn och ni blev liksom, kände er bekväma med honom. Och sen Senna i Berre som också har varit med, som är också väldigt lugn och tystlåten och så här, man känner sig lugn med honom. Så det funkade väldigt bra med 2 i teamet bara. Sen är det väl liksom själva regin låg väl i att jag var intresserad av vissa frågor. Som jag ställde vissa frågor kring när vi hade samtalen, de lite djupare samtalen. Så jag hjälpte liksom på traven att få fram vissa ämnen som jag var väldigt intresserad av. Som kändes som det var någonting som fanns i era liv. Det var inte att jag bara tog något, utan det var liksom där. Men att jag hjälpte att ta upp det. Jag tänker... Och sen var det också bara... bilderna var väldigt viktigt, att liksom få alla bilder, för det tycker jag är så viktigt med dokumentär, att man tänker väldigt mycket på det visuella, att man inte bara följer med, utan det är alltid bilder som man behöver. Så jag tror att regin ligger i mycket att tänka bild hela tiden, att inspireras av bild, att veta, men på Just a Boom måste vi ha hela arenan för att man ska få liksom den här helhetskänslan. Alltså att försöka fånga så mycket bilder som möjligt tror jag har varit liksom den röda tråden genom hela projektet. Så jag har haft otroligt stort bildmaterial att välja på i klippningen.
Jag tänker att det kanske är läge att släppa in publiken om det är någon som har fråga. Vi har en publikmick här, så det är bara att vifta med handen. Ja, här borta. Tack. En fråga till Nicky. Det är väldigt mycket grabbar som dansar, killar som dansar. Du pratar ju om det i filmen också, liksom ifrågasätter och så här. Men är det liksom en väldigt grabbig värld det där, eller är det bara att man inte tjejerna syns så mycket just här i filmen? Ja, det är att alltså det ser nog mer grabbigt ut och det än vad det faktiskt är om man skulle typ räkna folk i rummet så här, på ett event eller på en klass eller något sånt där. Men tjejerna tar ofta positionerna som inte syns så mycket. Och grabbarna tar ofta positionerna som syns och hörs mycket. Så utåt sett, om man bara tittar, så ser det väldigt grabbigt ut. Och atmosfären är grabbig. Och det är de liksom jargongarna och sånt där som går och gäller. Efter vi vann där så har det hänt saker. Och nu i scenen är det inte alls lika grabbigt som det ser ut i filmen. Vilket är typ en av de bästa grejerna för mig i alla fall med att vi vann det här. Att det skedde en förändring. Och nu finns det mycket mer aktiva tjejer som syns och hörs. Och också fler perspektiv i scenen. Det finns nu fler sätt att göra saker på. Det behöver inte se ut som samma liksom stereotypa bild som har funnits länge. Så det håller på att förändras till det bättre hela tiden. Vilket är nice. Tack för frågan. Hej, tack för en jättebra film. Jag är nyfiken på när man gör en film eller är med i en film, om det är så att man liksom alltid har någon slags idé om vad filmen ska bidra till. Alltså har man så här, ja, jag vill att alla ska börja dansa mer, eller jag vill att fler tjejer ska ta plats, eller jag tycker att alla borde fatta hur mycket streetdance kan göra skillnad, vad det nu än är. Har man liksom ett så här vision, det här vill jag med min film? Eller jag kan tänka mig att Tora har mer. Va? Jag säger ju inte att man måste. Ja. Jag undrar. För min del, nej. Jag hade ingen tanke med att det här skulle nå till någon viss crowd eller ha någon speciell message. Eller jag bara körde. Men jag kan tänka mig att kanske för dig är det annorlunda. Nej, alltså jag hade ingen speciell så tanke med. Nej. Nej. Blir berörd helt enkelt, tror jag, mer än att inte mer så här, det här ska. Nej, jag tror nej. Inte riktigt. Alltså det är klart att jag tror att jag skrev det i det här treatmentet som jag läste, som jag skrev 2013, att jag vill göra en film som ska inspirera. Alltså att man ska gå ut ur salongen och känna sig inspirerad. Det var någonting jag ville. Att filmen skulle liksom väcka någon slags inspiration och lust. Så. Jag har också en fråga till dig, Nicky. Jag är jättenyfiken på vad som har hänt i era liv. Ditt och Martas liv sedan den här filmen gjordes. Vad gör ni idag? Vilken relation har ni till varandra idag? Tack. Ja, jag tror att filmen har fångat de mest intensiva tiden i vår relation. Den började typ där vi började och slutade där vi slutade, eller man ska säga. Efter det där så har Marta och jag gått skilda vägar yrkesmässigt eller så dansmässigt och gör väldigt olika saker i dansscenen. Marta bor idag i Tyskland och dansar där och reser också. Vi är vänner än idag. Inte supernära kontakt som under de här åren. Men allting har liksom rullat på något sätt efter det som hände där. Och inte så mycket nytt har hänt sedan dess faktiskt. Förutom att vi kom ut med någon film här. Ja. Ja. Se, är det någon mer? Det är så himla svårt att se. Här är det någon som viftar.
Hej. Tack för en bra film. Jag undrar hur ni träffades och hur ditt Tora intresse för Nicky och Martha väcktes. Och vad du kände att folk behövde veta. Alltså vad du kände att du ville förmedla genom deras historia. Det började med att en kompis till mig, eller en kollega som heter Patrick Axén, hade sett ett YouTube-klipp på Marta som han visade mig och tyckte att jag skulle göra en film om Marta. Och jag blev helt tagen av hennes dans på YouTube och kände att det var någonting jag inte hade sett förut. Alltså det var så explosivt och så här. Hennes dans förmedlade så mycket. Så jag blev jätteintresserad och gick och fikade med Marta på Kulturhuset. Och då berättade hon att hon hade en duo med Nicky. Och då blev jag ännu mer intresserad, för att jag tycker det är svårt att göra en film om en person. Det är lättare när det finns två i en relation som man kan följa. För jag är väldigt intresserad av relationer. Och det blir ofta mer... jag har gjort filmer både om en person och sen om två. Så jag har märkt att det är lättare att göra en film om två personer. Och sen så fick jag se Marta och Nicky dansa tillsammans och kände bara att det var sån otrolig kraft. Så det var dansen, deras dans ihop som duo, som fångade mig, som gjorde att det här måste jag liksom filma och skildra. Jag vet inte riktigt vad jag tänkte då, vad det var i deras historia som jag skulle berätta. Eller vad frågade du? Vad var det för feeling du fick som du bara kände att fuck, det här måste folk se och det här vill jag nå ut med, och vad liksom man kan ta med sig från deras, allt från deras kroppsrörelse och också relationen? Alltså jag tror att det var dels det här att det var så otrolig... Det var det här underdog-perspektivet på något sätt. Att de var så otroligt grymma och vann över alla killar. Och jag såg liksom i publiken hur... Alltså där på streetstar när ni ser alla tjejer som blir så himla rörda. Och det var den känslan. Jag blev väldigt, väldigt tagen och berörd av att de vann över alla killar. Det låter så himla enkelt, men det var väldigt mycket det. Alltså det var så jävla coolt. Och att alla killar där också på streets där var så sjukt peppade och bara wow. De var ju också så här: yes, äntligen vinner två tjejer. Och det var ju skitkul att se att killarna var så peppade också. Nej, det var väldigt kul att se den här otroliga känslan bland... Det var liksom någonting som förenade alla. Och sen det här talet från Ijo som... Han var domare. Som var domare. Som också var så otroligt liksom tagen. Och så här. Det var någonting som bara berörde mig på djupet. Så jag tror att det började där. Och sen var det också deras dans i sig som jag tyckte var liksom... Jag tyckte det var häftigt att se att man kan berätta så mycket med dans utan en massa ord. Liksom. Jag tycker det är skönt med filmer där man slipper massa dialog utan att det kan, bilderna i sig kan få tala. Och det kände jag väldigt mycket med Marta och Nicky överhuvudtaget. I deras ansikten, i deras kroppar, liksom... Det var som en berättelse utan en massa dialog. Och det var någonting mänskligt som berörde mig på djupet. Och det är svårt att säga exakt vad det är, men det var bara någonting. Okej, då var en till fråga längst bak. Ja, jag har en knölig fråga till Nicky. Knölig därför att, jag vet, det kanske är känsligt, men... Tycker du, eller tror du att det hände saker mellan er två som kom till därför att ni blev filmade? För den här uppmärksamheten, den här kameran som följde er, de förväntningarna på saker som ska hända. Tror du
att det skulle gått annorlunda om ni inte hade blivit filmad? Jag tror inte det. Då, under den här perioden när vi filmade, så vi fick inte så mycket uppmärksamhet. Eller vi fick uppmärksamhet av Tora och sådär. Men då var det mer uppmärksamhet från dansscenen. Och vi blev fokus på en internationell scen. Det påverkade oss båda personligen och vår relation. Helt plötsligt så hade vi folk från hela världen som hörde av sig till oss och ville veta vad man hade för skostorlek eller de där örhängena som man hade i den där videon för 3 år sedan, vart de har köpt det. Och det var så här konstigt, och nu var man så här tillgänglig till massa människor som man inte visste vilka det var. Och det kom andra ansvar med det där och var bokade över hela världen och resa varje vecka, varje vecka, varje vecka. Det tog på våran relation. Och jag tror att det var någonting så här nytt. Vi visste inte hur man skulle förbereda sig för något sånt. Och jag tror jag var mer förberedd än Marta var. Jag har jobbat med dans under många år innan det här hände. Och för Marta var det nog väldigt, väldigt mycket som hände då, under med att vi vann och under den där tiden. Så henne tror jag det gav ännu större liksom så här inverkan på. Men just filmandet tror jag inte det. Så känns det inte i alla fall. Den uppmärksamheten har kommit med nu i efterhand. Alltså med att filmen har släppts och blivit tillgänglig för folk. Och då har det kommit mycket uppmärksamhet kring det. Och det har nog fört oss lite mer tillsammans än tvärtom. Ja, lite både och kanske. Jag vet inte. Och sen under själva filmprocessen så filmade vi ju ganska sällan också. Man kanske kan tro att vi filmade hela tiden när man ser filmen, men ibland gick det ju något år när vi inte filmade, tror jag. Eller ibland var det varannat halvår och så här. Så det var ju ganska sällan vi filmade. Så det var inte hela, alltså det var inte så här intensivt nej, hela tiden. Nej. Jag tror att vi måste börja runda av nu för att det ska visas en film här efteråt. Men innan vi går härifrån så skulle jag bara vilja ställa en sista fråga. Och det är om ni vill säga någonting kort om vad ni har för framtida projekt och vad som händer med filmen nu. Ska vi börja med dig, Nicky? Ja, det är mycket som händer. Jag tycker om att göra lite allt möjligt. Lite mer med musiksvängen och också lite tv-projekt för internationell tv. Efter det här så fattade folk att jag kunde vara på tv eller något sånt, framför, tydligen var bekväm framför kameran. Så det händer saker. Ja, och sen så har den här filmen fått lite eget liv, känns det som nu, och jag försöker vara del av det och hänga på den ibland. Den har visats i massa olika länder nu och har mer framför sig som Tora kan berätta om. Ja, den ska ha premiär i New York på African Film Festival i maj. Och sen ska den visas i Sydafrika, ska gå på bio där i juli och visas på 2 filmfestivaler i Sydafrika. Encounters i Kapstaden och Johannesburg och sen Durban Film Festival. Och sen ska den visas på tv i 49 afrikanska länder. Oj! Så det blir en ganska stor miljonpublik där, kan man säga. Lite större än Sveriges. Den har visats för i alla fall 10 000 tror jag nu har kommit upp i biobesök. Här i Sverige. Och du ska göra en fiktionsfilm. Ja, det ska jag. Jag försöker komma igång med det. Och är väldigt tidigt stadium, utvecklingsfas. Men det handlar om kubanska proffsdansare som lär svenska turister att dansa salsa. Så. Ja, då får vi se fram emot det. Men jag vill säga superstort tack till er båda för filmen och för att ni kom hit och delade med er. Tack. Komma hit och vara våra gäster. Det var
superbra samtal. Tack så hemskt mycket. Och jag vill säga till publiken också att om man vill så kan man ju hänga kvar lite i Bioris restaurang och prata vidare om filmen. Och man får hemskt gärna ta med sig sina glas och burkar och sånt, så att det går lite snabbt för personalen som jobbar här att städa och fixa till nästa visning. Ja, tack för ikväll!